Hej! Det ska nu handla om tillämpningar på andragradsekvationer. Jag kommer att gå igenom två exempel, varav det här då är det första. Problemet lyder: vid ett inkast i fotboll är bollen på höjden y meter vid tidpunkten x sekunder. Y meter vid x sekunder. Sambandet beskrivs av funktionen y lika med minus 5x2 plus 6,2x plus 2. När är bollen på höjden 3 meter? När når bollen marken? Från vilken höjd kastas bollen? Vi hade alltså att y står för höjden och x står för tiden. Och vi börjar att fundera över den första frågan här. När är bollen på höjden 3 meter? Ja, vi inser här att det är x-värdet det frågas efter, eftersom att x stod för tiden. Och vi inser också att y-värdet ska bytas ut mot 3. Y är ju då höjden. Det ger oss den här ekvationen. Den ska vi nu lösa, så vi får börja med att forma om den där. Jag väljer då att samla termerna på vänster sida. Jag får addera med 5x2, subtrahera med 6,2x och subtrahera med 2. Och då blir det 5x2 minus 6,2x. Och eftersom vi hade en 3 där sedan förut så blir det 3 minus 2, det vill säga 1. Sen går vi vidare med den. Jag ser här att jag har alla tre typer av termer i min andragradsekvation, vilket betyder att jag löser den med PQ-formen och då behöver jag få bort femman som är framför x2. Jag dividerar med 5 och har det där resultatet. Löser den därefter med PQ-formen. Och det ser ut så här, halva den faktorn med omvänt tecken. Plus minus samma faktor i kvadrat, minus 0,2. Jag slår ut roten ur det här och får 0,43. Och har då två lösningar. Och jag får fram värdena x1 är 1,05, x2 är 0,19. Jag ställer mig frågan, är båda de här giltiga? Kan det fungera så att jag har två lösningar på den här uppgiften? Och tänker jag efter lite så inser jag att det är nog rimligt, eftersom att när man kastar upp bollen på uppvägen kommer den att passera 3 meter, men också sen när den faller ner så kommer den att passera 3 meter. Så vid två tillfällen är den på den höjden. Och slutligen besvarar jag frågan efter 0,19 sekunder och 1,0 sekunder. Nästa fråga lyder: när når bollen marken? Och här inser jag att den når marken innebär att y-värdet är 0. Och jag sätter in y lika med 0 i ekvationen. Och har det där. Jag dividerar med minus 5. Och har x2 minus 1,24x minus 0,4. Och löser den med PQ-formen. Jag får att x är 0,62 plus minus den roten. Och jag slår ut den och får plus minus 0,89. Även här får jag två lösningar. X1 är 1,51 och x2 är minus 0,27. Jag inser att det inte är rimligt med en negativ tid, utan vi har ett svar. Bollen når marken efter 1,5 sekunder. Sista frågan var: från vilken höjd kastas bollen? Och här får jag helt enkelt fundera lite grann på det här uttrycket här. När bollen kastas ut, det är vid tidpunkten 0 sekunder. Och byter vi ut x mot 0 här så ser jag att vi bara har 2an kvar. Så y är lika med 2 då vi kastar ut bollen. Vilket då innebär att den kastas från 2 meters höjd. Vi har ett annat typexempel
som säger bestäm triangelns sidor. Vi har en rätvinklig triangel. Och vi förstår att här får vi lov att använda Pythagoras sats. Som ju säger att hypotenusan i kvadrat är summan av katetrarnas kvadrater. Så jag får x plus 6 kvadrat är lika med x plus 3 kvadrat plus x kvadrat. Första steget sen är ju att utveckla de här kvadraterna. Och då har vi kvadreringsregeln på två ställen här. Så på vänster sida får vi x2 plus 12x plus 36. På höger sida x2 plus 6x plus 9. Och så hade vi dessutom plus x2 där. Vi kan förenkla på höger sida lite grann. Vi har ju två x2-termer där så det blir 2x2 plus 6x plus 9. Och nu ska vi då samla alla termer på ena sidan. Jag väljer att samla de här på höger sida så att jag får 2x2 minus x2. Jag får 6x minus 12x, det ger minus 6x. Och jag får 9 minus 36, det ger minus 27. Jag byter sedan plats på sidorna så att det blir enkelt att använda PQ-formen. Och därefter löser jag ekvationen. X blir alltså 3 plus minus 9 plus 27, vilket är 36. X är lika med 3 plus minus 6 får vi där. Och det genererar två lösningar. X1 är lika med 9, X2 är lika med minus 3. Men en sida kan inte vara negativ så att sidan är alltså, x är alltså 9 cm. De andra sidorna var x plus 3 och x plus 6. Jag slår fast att sidorna är 9 cm, 12 cm och 15 cm.